Då hälsar vi er välkomna, ni som följer oss den här gången. En gemenskapsdag har vi här i Betel i Sösfors. Och vi är glada att få samlas. Vi vet att livet består av både glädje och sorg. Av både höjder och dalar. Och så är det för oss allesammans. Ibland drabbas vi av sånt som vi helst skulle önska att vi slapp. Men då är det tryggt att man har en gemenskap där man både kan stötta varandra och be för varandra. Och det vill vi göra idag när vi är samlade här. Vi vill gärna att du som följer med oss också ska få ta del av några sånger och några bibelord. Som på sätt och vis bildar en grund för att vi överhuvudtaget kan samlas så här. Och det kommer du att förstå när du hör både sången och bibelorden. Vi vill också passa på att hälsa till alla våra vänner som skulle ha velat vara med här den här dagen. Men inte kan. Men vi har er i våra hjärtan på ett särskilt sätt. Och vi hälsar så varmt till er allesammans. Och till er som inte har möjlighet att komma hit överhuvudtaget för att avstånden är för stora. Till er hälsar vi också och vi önskar att det ska få bli en stund utav gemenskap även om det blir via nätet. Så vill vi förmedla sånger och bibelord om det som är det absolut viktigaste för oss och för alla människor egentligen. Vi ska börja med att sjunga den här fina kören. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Och det är det som är det viktiga för oss. Det är att fästa vår blick på Jesus. I livets alla olika skiftningar och det som drabbar oss. Det vet vi att det håller. Att se på Jesus. Och lita på han. Så nu sjunger vi den och känner du igen den. Då sjunger du med oss. Kraft, Herre. Nu välsignar du sångstunden vi ska ha här.
Och den sång och musik och glädje som går ut över eten ska vara till helande och upprättelse för många människor runt om i vår värld som ser våra program som går ut här. Tack för blodets kraft. Tack att du vill komma till dig, du den levande Guden så. Tack att du är här hos oss, du har aldrig lämnat denna byggnad. Du har detta är din boning. Och vi förundras över dina nådegärningar med ditt folk i ro här i Slussfors, Herre. Ni som lyssnar också, i Jesu namn. Amen. Då ska vi faktiskt sjunga en sång som är så fin. Den är kärlek vit som oceaner. Och det står ju också i den andra versen, ifrån korsets fot det flödar fram en källa klar och ren. Och det är det det handlar om. Det här är grunden för vår tro. Det Jesus gjorde för oss på korset. Och jag tror säkert det är flera av er som känner igen sången. Då sjunger vi tillsammans. Allt kommer från Gud som har försonat oss
med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Ja. Tack så mycket. I de här bibelorden så återkom det här ordet om försoning. Och det stod ju här, det hörde vi det sista bibelordet. Allt kommer från Gud. Och Gunnar läste, i begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud och ordet var Gud. Och det är det här ordet som kom till oss, Jesus, som kom med försoningen från Gud. Tänk att det är inte någonting som vi kan åstadkomma just själva. Utan allt kommer från Gud. Och han har försonat oss med sig själv genom Jesus. Och då passar det så bra att sjunga den här sången. Att få vara försonad med himmelens Gud. Det tror jag också att det är många som känner igen. Sjung gärna med oss. Ja,
Jag tror nog att du la märke till att alla de här tre bibelorden har ett ord gemensamt. Och det var ordet gemenskap. Gud har kallat oss till gemenskap. Det vi har tagit emot, det berättar vi för att andra också ska få ha gemenskap med oss. Och om vi vandrar i ljuset, då har vi gemenskap. Det är det som är själva grunden. Att leva ett andligt liv. Och Jesu blod renar oss från all synd, sa det sista blodet också. Och då ska vi sjunga den här fina sången, Min kung och jag. För det är det vi vandrar tillsammans med Jesus. Men i den här sången så säger vi också att vi önskar med varandra att också du ska bli kungens vän. Så har du än inte tagit det beslutet, så finns det möjlighet idag. Och då får du uppleva den här fantastiska gemenskapen med Jesus och med troende vänner också. Thank you.
på vägen genom kanske både jobbiga situationer och glädjefyllda dagar också. Nu ska vi få lyssna till ytterligare 5 bibelord, 9, 10, 11, 12 och 13. Då ska jag läsa från Hebreerbrevet 6 och 19. I detta hopp har vi ett tryggt och säkert själens ankare som når innanför förlåten. Hebreerbrevet 6 och 20. Ditt Jesus för vår skull gick in och öppnade vägen för oss när han blev överste präst för evigt, en sådan som Melkisedek. Och jag ska läsa i Efesierbrevet 3 och 12. I honom och genom tron på honom kan vi förmodligt och med tillförsikt träda fram inför Gud. Ja, och jag fortsätter i första Korinthierbrevet 15 kapitel vers 57. Men Gud vare tack som ger oss seger genom vår Herre Jesus Kristus. Ja. Jag vill läsa från andra Korinthierbrevet kapitel 2 vers 14. Men vi tackar Gud som alltid för oss fram i Kristi segertåg och genom oss överallt sprider sitt kunskapsbäddoft. Amen, halleluja. Mm. Tänk vad det är stort att vi kan få vara med på den här vägen som Jesus har öppnat för oss ända in i det allra heligaste. Och där har vi också vårt ankare fäst redan här. Vi lever i den här tiden i en förgänglig värld, men vi har vårt ankare inne i den oförgängliga världen, och Jesus har öppnat vägen, och därför kan vi i honom och genom tro på honom frimodigt komma fram inför Gud med våra bönämnen, men också med vår tacksägelse. Och han har lovat oss seger, fastän det ser så nattsvart ut i vår värld, så vet vi att Jesus är segerherren, och vi ska sjunga om det också. Och nu den här sången, den handlar just om att när Jesus stod på Golgata, han evig segerman. Och det är viktigt att vi påminner oss om det, särskilt i den här tiden när man känner hur det liksom drar ihop sig på många sätt, svårigheter både kanske personligt och i världsläget. Då är det viktigt att veta att Jesus vann seger och att vi har ett mål för vår vandring. När Jesus stod på Golgata, han evigt seger vann. Amen.
14, 15 och 16. Ja, då läser jag från Uppenbarelseboken 5 och vers 9 i Jesu namn. Och det sjöng en ny sång. Du är värdig att ta bokrullen och bryta dess sigillen. Ty du har blivit slaktad och med ditt blod har du åt Gud köpt människor av alla stammar och språk, folk och folkslag. Prisat vare ditt namn, Herre. Amen. Då läste jag från Uppenbarelseboken 5 och 12. Och det sa du med hög röst: Lammet som blev slaktat är värdigt att ta emot makten, rikedomen och visheten, kraften och äran, härligheten och tacksägelsen. Ja, då ska jag läsa från Uppenbarelseboken 5 och 13. Och allt skapat i himlen och på jorden och under jorden och på havet. Ja, allt som finns i dem hörde jag säga. Honom som sitter på tronen, honom och lammet tillhör tacksägelsen och priset, äran och makten i evigheten och evigheter. Vilken fanfar det blir med de här tre sista bibelorden. Vi har ju läst om försoningen, att allt kommer från Gud. Att Jesus öppnar vägen, för oss ända in i himlen. Och att vi kan ha gemenskap med Gud och med varandra. Och det här blir liksom finaldagen, när vi kommer hem till himlen. Människor av alla folkslag, alla stammar och språk. Så är det inga problem. Vi har här i vår by och i bygden har vi blivit välsignade med människor från många olika länder som har kommit hit, fått arbete och bosatt sig här. Vi är så glada för det, både med barn och vuxna. Och då känns det så fantastiskt att veta att det inte bara gäller en viss grupp av människor. Inte bara ett slags språk, utan människor av alla slag ska en dag ha möjlighet att mötas hemma i himlen och ge honom äran som ska ha den. Och därför ska vi nu sjunga här till sist en så fantastiskt stark sång. Han segrat har är rubriken. Och det talas om hur Jesus har vunnit seger när han dog på korset. Och sjung gärna med oss i den här fina sången. Fast upp man fast var.
jubelsången och säga: var är din udd nu? Ja. Du dödens rike. Tänk att vi får leva med livets första. Det är så fantastiskt. Vi är alla med om, förr eller senare, att kära vänner tas ifrån oss. Men tänk, vi lever med livets första. Om det är här eller om det är när vi har gått över gränsen. Han är evigt densamme. Och han vann segern och han sa att i min faders hus finns det rum. Vi är så tacksamma för att vi har det här hoppet som når innanför förlåten. Jag hoppas att du också har det. Och har du inte det, så kan du knäppa dina händer och be: Jesus, jag vill leva med dig. Jag vill vara, ha mitt liv och mitt namn skrivet i livets bok. Det här var hälsningen ifrån oss här i vår gemenskapsdag. Vi ska fortsätta nu, vi ska ha brödsbrytelse. Och så ska vi fortsätta gemenskapen i sång och vittnesbörd. Men vi ville skicka en hälsning ändå till er alla kära vänner som vi har runt om i vårt land. Och även i våra grannländer och längre bort. Jag önskar er Guds välsignelse och hjälp varje dag, kraft i prövningen och seger en dag när vi är bärgade hemma hos Gud. Tack för den här gången. Gud välsigne oss allesammans.